19. Jens ist ur läkare, Anges i hela tum. 1 tum och svarar 2. 1 tum och svarar 2,54 centimeter. Josef har mediemått 74 centimeter. Så har vi 74 centimeter. Om man gör den här, gör om den här, så det betyder 1 dividerat 2,54 tum är 1 centimeter. Så det betyder att för att få ett tum så vi måste dividera 74 med 2,54. Så min räknare, så att ni ser det. Det kommer. Så har vi 74 dividerat med 2,54. Så har vi 29,13. Det beror på. 29 kanske det blir för tajt. Så kanske det är bättre att man köper 30. Men det är upp till en, naturligtvis. Så jag skulle svara här. Antingen jag svarar 29 tum eller 30 tum. Det är upp till en. Båda är rätt i alla fall.